car began with white tea and drool of my fury. Dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance.
for Michelangelo to carve. He can rewrite the aggro of my fury heart. I away on mountaintops in Paris, going to power. Nowhere to turn. I'll dance, dance, dance with my hands. Musikinstrument sparade vi. Nu lyssnar vi på uppe på din säng. Nu lyssnar vi på Lady Gaga. Hej. Mamma, men då går vi lägga oss där någon gång. Ja, jag brukar vara tyst vid 8. Jag vill lägga mina barn vid 7, så. Ja, och jag säger hon. Jag hör inte dem, bla bla bla. Ett vackert minne när vi flyttade hit. Det var att jag hörde han spela på.
faktiskt. Jag tyckte det var jättevackert. Hon har sagt hela tiden, jag hör inte dina fara. Aha. Och det roliga är att första dagen tänkte jag, vad fan det låter som piano. Tredje dagen så tänkte jag, vad fan. Sen sa jag det till henne att vi hör pianoljud. Så ursäkta hon sig, för det var ingen fara tyckte jag. Jag tyckte att spela fint. Kanske lite för tidigt, så nio månader. Jag slängde någon gardin som jag slängde på hjärtat som jag skulle ha. Och två kuddar som var helt sönder typ. Så gick vi ner nu precis för att folk inne i sophuset. Och hela den basen var helt tung. Det var ett barntäcke, två kuddar, två gardiner och någon leksak. Och den till Felles barnstol, vet den upplöst kudden. De har fått jävla toalett. Hela den gula påsen nullade fast en toalett. Och en badrumsmatta och så låg där. De tog den med. Ja. De, alltså vände man hel gul påse, olade påse. De tog hela. Alltså va? Jag bara, ja, det finns människor som lärde sig det. Någon annan skit är någon annans skuld, säger de. Precis. Ja, men det var ju trevligt. Ja, det var kul. Jag hoppas de fick den lampan med grodorna också. Min favorit. Nej, den köpte jag faktiskt. Jag var en bonde. Ursäkta mig. En sak, förlåt. Som bankar på dörren. Så jag säger att du kommer bryta någonting och sen bara hej, jag är lite lilla, jag är en fucking bebis, jag sover med mina för jag har sagt till mig att du är en mina och fucking bebis och fucking mamma och fucking bebis. Nonna, du ska också få spela. Vänta lite! Vet du, jag tror precis grannen som sa att de hör oss att när ni gnäller och ni springer alla tiden. Vet ni? Hur hör hon där uppe? Ja. Hon hör bara när vi skriker, inte när vi går. Jo, hon sa hon hör när ni springer och sånt varje dag. Tur för dig, vi ska flytta snart. Ta fan då! Leia, låt henne testa! Leia! Ja, men så, nu går på mig. Jag sitter och har det. Leia! Leia, hon kan fortsätta testa sin musikaliska sida. Då kan du få prova det, Leia. Ja, ja. Men hon kan ju fan inte vänta i 5 minuter. Nej, du kan inte vänta i 5 minuter. Jo. Sluta gnäll, du ska få den. Nonna, du ska få den, sluta. Det var faktiskt dumt. Leia. Det var inte så skönt. Nej, okej. Förlåt mig. Nej, jag vill inte. Det är okej. Va? Du, bebis, jag hör inte vad du säger. Sluta, lej. Nu är det nonnas tur. Mållin spela en melodi. Du har redan. Det är Mållinte. Babe. Nej, inte. Nonna, sluta gnälla, du ska få den. Lea, snälla, ge den till henne, Lea. Det är tack vare pappa, den är hemma. Lea, ge den till lillan. Lea, så gör man inte. Nonna, sluta vara en drama queen. Det där gjorde inte ont. Hey. Nå, vad ni? Vad fan gör du, Lea? Släpp, Lea. Så fan.
om du inte slutar gnälla. Nej, men vad gör du? Novali, sluta gnäll. Jag tycker Felle borde få den. Felle, det är din tur sen. Nu ska Nonna ha den och sen Felle. Sluta, jag kommer inte nå dig. Lea, sluta. Hey, gå in och städa ert rum om ni håller på så. Hallå? Be mamma knyta. Ser du sjunger, du sitter fint med den. Låt henne, Lea. Alltså snälla, man säger inte så någon. Leia! Jag vill höra det. Jag vill höra det, så. Leia, nu väcker det. Pappa kanske vill höra, så. Nog. Ut, du sjunger! Leia. Du finns sången nu. Ja, du sjunger jättefint, mamma. Från den gula påsen. Alltså, det var helt sjukt! Ja, ja, du, för du får ju stopp. Va? Du sjunger också fint. Vad bra. Ingen ja, men har du sjunger ändå fulare. Sluta! Hej Google. Mamma. Spela Bloody Mary. Bara få på tyst på barnen. Tack. Jag sökte efter Bloody Mary bara för att få tyst på barnen, men antingen är den inte tillgänglig, eller så går den inte att spela upp just nu. Ja, jättebra. Hej Google! Spela upp Bloody Mary med Lady Gaga. Okej, Bloody Mary med Lady Gaga. Här är den på Spotify. Den vagnen ska vi skänka, men skriva att ljudet funkar sådär. Man själv fixar det. Hej Google! Spela Lady Gaga Bloody Mary. Okej, Bloody Mary med Lady Gaga. Här är den på Spotify. Yeah.
promise don't I'm ready for there's no I won't crucify.
your to carve.